I dagens samhälle finns människor som av olika anledningar har svårt att resa med den allmänna kollektivtrafiken. Men för oss är det en självklarhet att alla ska ha samma möjlighet att resa och förflytta sig. Och eftersom en del kunder behöver lite extra omtanke på sin resa blir trygghet och tillit extra viktigt. Vi kallar det Nobina omsorgsresor.